kommer ramla upp i den här fisken. Mm. Ja. Här uppe har han kanske bott så. Det var en liten pippi det du. Ja. Men vi kan stoppa en liten bult och så kan vi ta hem han till oss. Jaså? Men vem ska mata han då då? Men han kan inte bo en sån där. I en sån där folk? Ska han bo i en sån där holk där uppe tycker du? Men du vet han måste ha en mamma som kommer och matar sig vet du. Och så vill han ha lite vatten. Och sämsta är förstår du att om de där kråkorna får se han. Då kommer de att ta den. De Stråkorna vill gärna ta åt de här småfåglarna. Och så är livet för dem. Ska vi lämna fågeln där nu då? Vi får se om han sitter kvar här sen. Jag tror den där ramlar ner, jag förstår det också.